Okay, en esta. Y Lester desea cojunar. Yo. No sé, Ryoga. Ok. Vititar po. Offers. So, o. Y om vi förenklar den så vi har negativ x. Och därmed 4 är lika med negativ 8. Så har vi. Om vi sätter i båda led med 4 så har vi negativ x är lika med negativ 12. Om vi dividerar båda med negativ 1, så den här blir 1 och det här blir 12. Antingen ni dividerar den eller multiplicerar. Så vi har negativ x är lika med negativ 12. Om vi multiplicerar båda, jag behöver inte visa på det sättet. Men jag multiplicerar båda med negativ 1. Så får jag också x är lika med. Jag skulle visa det också. Så 12. Vi gör en prövning. Så har vi 12. Och därmed 4. Så tar jag med 2. Multiplicerar med 12. Är lika med negativ 8. Så har vi 16. Så drar jag här med 24. Är lika med negativ 8. Så har vi negativ 8. Är lika med negativ 8. Det är lika. Så då är det här rätt då. B. Vi har ju 7x och därmed 5 är lika med 7x. De är lika. Så om vi sätter i båda led med 7x. Så får vi den här är 0. Den här är 0. Så är det 5 är lika med 0. Den kan aldrig bli lika. Så här är det ej lösning. Heter den. Så om ni ser att det finns ingen x nu mer. Om x blir 0 eller försvann på något sätt. Då är det ej lösning. Fortsätter med C. Så har vi. Ja, här också. Du kan lösa den här att det är den 3 som du ska flytta. Alltså mellan 3 och negativ 9. Mellan negativ 3 och negativ 9. Det är negativ 9 som är minst. Det är den som vi ska flytta. Men några tycker att det behöver man inte. Jag tycker det att det är mycket bättre därför att du slipper de negativa tal. Okej? Okay? Så gör vi det. Så har vi 22. Så tar jag med 3x. Så addera med 9x, det är den som vi ska addera med 9x och det blir 9, negativ 9x blir 0. Så har vi 17, så tar vi med 9x, addera med 9x. Så ser du att det här är 0. Så har vi 22, så addera med 6x, så ser du att det blir ingen negativ nummer. Är lika med 17. Så om vi sätter i båda led med 22. Då är det här 0, så är det 6x är lika med. Då är det negativ 5. Då dividerar vi båda led med 6, så är vi x är lika med negativ 5 sjättedelar. Ska se om det funkar. Vi ska göra det. Då har vi 22. Så det är med 3 multiplicerar med negativ 5 sjättedelar. Är lika med 17. Så tar jag 9 multiplicerar med 5 sjättedelar. Negativ där också. Så den här blir 2. Så 22 adderar med 2,5 är lika med 17. Så tar jag med den här är 3. Det här är 2. Så har du 3 adderar med där också. Där var negativ, negativ blir positivt. 3 multiplicerar med 2,5. Så har vi 24,5 är lika med 17 addera med 0. Nej, 15 menade jag. Sex. 7,5. Då har vi 24,5 är lika med 24,5. Då är det lika. Så det här är rätt.
D som är negativ 1 och negativ 5 är ju negativ 1 som är störst. Så negativ 5 är den som vi ska göra det till 0 genom att addera med 5x båda led. Så negativ x subtraherar med 5, addera med 5x är lika med negativ 5x subtraherar med 8, addera med 5x. Den här är 0 nu, så har vi 4x subtraherar med 5 är lika med negativ 8. Addera vi med 5, addera vi med 5, så vi har ju 4x är lika med negativ 3. Dividera med 4, dividera med 4, inte negativ 4, bara 4. Okej, så får vi x är lika med negativ 3 fjärdedelar. Vi gör prövning om det är sant, negativ 3 fjärdedelar. Subtraherar med 5 är lika med negativ 5. Multiplicerar med negativ 3 fjärdedelar. Subtraherar med 8. Så har vi 3 fjärdedelar. Subtraherar med 5 är lika med 15 fjärdedelar. Subtraherar med 8. Det blir positivt därför att vi har två negativa där. Så har vi, om vi förlänger den här med 4, så har vi 3 subtraherar med 20. Det blir negativ 17. 17 fjärdedelar. Och den andra, om vi förlänger den här med 4, så har vi 15 subtraherar med 32 genom 4. Så får vi också 17. Så det här är rätt.